Om 10 år är jag nästan 38. Jag kommer att tala många språk flytande. Kanske spanska, svenska, franska och arabiska. Jag har möjlighet att resa ofta. Jag kommer att ha rest till Sverige, Danmark, Finland, Österrike, Storbritannien, Chile, Peru, Indien och Nepal. Jag kommer att ha ett jobb som gör det möjligt att arbeta på distans. Jag kommer att bo i ett vackert hus med mina barn. Jag har mycket tid att spendera på mig själv, att lära mig saker eftersom min dotter kommer att gå i gymnasiet och min son kommer också att vara tillräckligt gammal för att mestadels ta hand om sig själv. Jag kommer att ha ett svart bälte i kampsport med min dotter och ha ett band med mina barn.